Hej hej, det är Mili. Jag sitter här och äter lite choklad och dricker lite äppeljuice. Och jag tänkte göra en liten pysselvideo inomhus. Det är sjukt soligt och sjukt varmt och det är faktiskt det är kallare inomhus just nu. Så att jag passar på att göra den här videon inne. Och använder en radio, för jag vill lyssna på lite radio nu. Och det är praktiskt att använda den som ett litet stöd liksom. Idag så kommer jag visa hur man gör en enkel liten leksak. Till det så behöver man såna här pinnar. Det här är äppelkvistar som jag har låtit torka. Och från början var de så här långa, sen klippte jag dem på mitten. Så man ska se till att de är ungefär lika långa. Och då ska jag försöka räkna ut vad hälften är här, men jag orkar inte det, så jag typ delar dem här, så. Typ. Nu, så. Nu är det hälften, säger vi. Så, nu säger vi att det är hälften. Ja. Och sen så tar man den ena hälften här, då. Okej. Så, det är inte perfekt, men ja, det är ändå okej. Så, de blir ungefär lika långa som en hand. De här, man kan göra dem i sina egna storlekar. Så, ligger det där så länge. Och då ska man lite snabbt försöka binda ihop alla dessa. Oj, sorry. Nej. Det är arg. Blir jag inte glad. Okej, så här. Så ska man då försöka binda ihop de här med ett snöre som kaninet tål. Sådär. Och jag får pausa video på det, för det kommer kräva att man liksom håller hit och dit så. Att det blir så. Så jag pausar så länge. Sådär, vänta. Ja, snälla ni, fråga inte om vad jag lyssnar på, för jag vet inte vad jag lyssnar på. Jag är positiv med det här. Det gick typ inte, man behöver vara två. Jag kom på en lysande idé. Ta ett sånt här litet gummiband. Gummiband eller hårsnodd. Och gör som jag har gjort. Knut så här. Och nu är det mycket, mycket enklare och själv bara dra på snöret. Knyta och sen fingra. Jävla låt. Nej, jag sa den där jävla låten, okej. Okay. Det här är värre, nu lyssnar jag på reklam. Jag orkar inte byta kanal. Ja, i alla fall. Jag är äntligen klar och så här blir leksaken. Den ser lite hemmagjord ut. Den ser liksom lite så här amatörig ut, men jag tycker faktiskt att den ser ganska mysig ut. Särskilt när man tar in den i buren hos kaninen, jag tror att det blir väldigt, väldigt fint. Och ja, det här är ett tips som jag ber er alla göra. Kaninen, antingen så leker de med den och lyfter den hit och dit i de här pinnarna, eller så drar de sönder den, så får du bygga upp den igen eller någonting. Men främst är det ju att liksom, den håller ju rätt bra. Förhoppningsvis i alla fall. Ja. Tänkte jag göra nästa här, men jag tänkte inte filma det. Men ja, prova att göra det här. Jag tror att kaninen kommer gilla det. Hej då!